Varmt välkomna ska ni vara till ännu en unboxing. Idag är det unboxing av Xbox Series S Toaster. Så låt oss hoppa in i den. Det här blir quick and dirty. Och se vad som finns i. Och så ska vi se om vi kan få till en testrostning då, helt enkelt. Så vi öppnar helt enkelt lördan och ser vad som finns där i. Ja, skitshördig antar jag. Ta bort det där. Tackar för det. Som sagt, det här är väldigt spontant. Och jag lovade Kalle att vi skulle göra det här så fort det dök upp. Här har vi lite papper och lite dokument. Vad är det? Bruksanvisningar. Men vem har bruksanvisningar till en brödrost? Men det har de. Vad har vi mer då? Ja, sen... Jag tror inte. Ganska enkelt. Spartanskt. Och här har vi det. Här har vi den. Ja, det var en bruksanvisning till. Den här behöver vi inte bygga sen. Så inte mer än så. Lådan. Bra fäste där. Visst är det här. Så vi kan ställa på andra hållet så det ser lite snyggt ut. Så. Här har vi själva brödisen. Ja, det var tjusig. Sådär. Xbox Series S. Brödrost. Jag tänker att det där går i två. Nu har jag en nacka här. Ja, lätt två. Inga problem att få i två mackor samtidigt. Så det behöver vi inte oroa oss för. Vad har vi här på sidan? Vi har själva rosten. Fjädringen. Defrost. Bagel. Cancel om man vill hoppa upp. Så har vi reglaget här då till hur väl bränd, tänkte jag. Väl rosten ska vara. Hello from Seattle står lite skär. Det kan jag inte se där i för sig. Den väger inte så mycket. Den känns trevlig. Men vi får väl se. Nu gör vi en liten... Här är den. Ser bra ut. Jag gillar den. Bra motstånd. Inte för att du vet om det ska vara det eller inte. Så vi gör så här som sagt. Nu blir det lite stökigt här. Men... Oj, vad kort. Det var en väldigt kort sladd, hörni. Det var jag inte riktigt förberedd på. Jag ska se om jag kan koppla i den här bak nu. Och se om vi kan få lite sprutt på den. Det blir svårt, kan jag säga. Så. Jättekort. Ja, det är knappt att ni kommer kunna... Flytta dig, Zelda. Hur fan ska det här gå till? Det är extremt kort sladd på den. Det kanske det alltid är. Men jag vet inte. Vi testar här nu då. Se vad som händer. Så, vi sätter den på en bra... Vad är det? Det går från 1 till 6. Så vi sätter den på en stabil 3. Kör vi! Rosten är i. Får vi se. Och nu lyser... Cancel. Exit lyser nu. Just det kan man tyvärr inte se på den här då. Oj. Det ryker lite om den. Det kan inte vara bra. Det kanske bara är flyttdammet, tänkte jag säga. Kolla läget. Blir snabbt varm. Det är bra. Ja, hoppas alla mår bra där ute. Dags för påsk. Och då kan det ju lämpa sig att man vill rosta lite bröd. Och då kan man ju införskaffa sig en Xbox Series S rostmacka helt enkelt. Eller brödrost. Och få lite spelfeeling på morgonen här på påsken. Och vi får väl se hur huset tar emot den här gåvan. Som det ändå är till alla oss i hushållet helt enkelt. Men vi får väl se. Jag hatar att vänta. Den räknar ner! 70! Nej, det där orkar vi inte med. Vi kommer att trycka cancel alldeles snart. Men det är nedräkning. Det är en digital nedräkning på sidan. Det visste jag inte. På själva snurratten där man ställer tiden så finns det en nedräkning. Snygg effekt! Alltså, nu trycker jag cancel. Eller okej, vi väntar. Någon sekund till. Rosta länge alltså. Ska det vara så här länge? Ja, vi får se. 30 sekunder kvar. Det orkar inte. Nu tycker vi. Nu kan det ju vara att det inte blir något bra märke då, men vi får se.
Det blev ju ingen märke alls. Besviken. Vi kör igen. Jaha. Jag gillar att det är nedräkning. Det var snyggt i alla fall. Man vill ju att frukost ska gå fort. Det här är lite större med brödrosten då, inser jag. Man vill att den ska gå fort så att man blir snabb. Jag är hungrig. Hungrig! Jag tror för att du ska få fram det där snygga märket så behöver du rosta dem ganska jäkla länge. Jag tror inte att det är bara hur som helst, utan jag tror att du behöver rosta den ganska länge för att det ska bli ett snyggt X. Det är min känsla när jag tittade på det här, för det här brödet såg ju typ inte rostat ut alls. Åh gud, vad bra också. Man skulle vilja få till en... Jag har varit lite sugen på att streama den här helgen och försöka komma tillbaks till det återigen, för att det känns som att det är så länge sedan vi var igång med streamandet. Men någon typ av stream, gärna kanske med skräck, och jag har ett spel som jag är lite sugen på. Så att jag ska försöka få det, ska vara kort också, typ så här 2 timmar någonting. Så jag ska se om jag kan få till det i helgen eller efter helgen någonstans. Bara det hade varit skönt att liksom beta av det. Så att det blir något roligt innehåll utav det också. Istället för det här som bara är en lång, långsam väntan på att den rostmacka ska bli klar. Så att jag får den på min tallrik och kan äta den. Men det tar tid. Nu är det snart slut. Vi ska se vad som händer när den poppar upp här nu av sig själv då. För nu har jag undantagligen pratat hur länge som helst här, det känns som. Oj. Den hoppar ut bra. Ja. Ett litet X blir... Aj, som fan. Det är på ena sidan. Där är ett X. Ser ni? Alltså, nu gjorde jag ju någon typ av 1,5 sekvens här. Men det är ändå snyggt. Jag gillar det. Bra! Det ska bli kul. Jag kommer återkoppla med ännu mer och hur kvaliteten är. Men det känns bra. Nu gjorde jag den här dubbelt så länge som den ska vara egentligen. Men snygg. Ett plus för nedräkning. Väldigt bra. Rejält bra pop, den hoppade rejält bra ut. Det var ju sedan det jag hade fått till och lagt fram förlängningssladd. Jag tror inte det var så kort sladd helt enkelt. Men vi lämnar det där för nu. Återkommer med ytterligare mer efterresultat. Men ja, men det här är godkänt för mig. Godkänt. Ha det gött.